Thank you.
Thank you.
Thank you.
Göran, Simon, Christian och Jonny. Tusen tack för en fantastisk föreställning. Underbart komponerat, underbart genomfört. Och jag är nog inte den enda som också har fått sinnesen på en kväll. Det är gott. Det är gott att få lyssna till er. Och tänk så långa jag var hemma till Filipstad. Det är inte dåligt det. Ni kanske kommer tillbaka. Men hörni,